och välkomna ska ni vara till ett helt nytt race med sovisarna på min kanal. Just det, fick tratta med också. Min mamma är en trattfig. Figgen. En trattfiggen. What the fuck är en trattfiggen, figgen? Käften. Jag vet inte. Det är kastenbilar. Vad heter det? Los Nej, Santos. Nej, det är inte all kastenbilar. Jag sa det är inte kastenbilar. Ja, det sa det. Nu det, det var det jag menade. Jag ligger först. Åh, jäklar vad folk kör förbi! Det gick så här då. De bara, wap, fuck this! Oj, oj, oj! Nu ryker de där borta! Ja. Oj, jävlar. Titta vart jag kör någonstans! Titta ju inte ens vart jag kör någonstans. Gott folk! Glöm nu inte att lämna en fet tumme upp för mer GTA-race med sovisar. Jajamän, så är det faktiskt. En riktigt smörig och fetig tumme upp. Mm, det gillar du. En sån där popcorn... olivolja, men... Popcorn-tumme. Ja, vad fan. Ah! Lite salt på också. Aj, men ditt gamla robbahål. Är det någon som är väldigt nära mig här i tratten här? Mm, det gillar du. Nej, det tycker jag inte om. Det är oförskämt nära faktiskt. Det är Geja nummer 12. Mm. Och jag ligger på sjätte plats här nu och rullar in, rullar ut. Rullar in, rullar ut. Femte plats. Nej, sluta nu Geja, din gamle! Åh, jäklar, så snyggt! Så jäkla snyggt! Ja, din mamma är snygg. Åh, vad snyggt det var, Geja! Geja! Inte håll på nu då, vi... Fan, ta dig! Det var ju så snyggt när vi låg bredvid jämsides varandra så där och det körde. Så när ni låg med varandra. Jämsides varandra, sa jag. Din fan. Ja, vad jag vill höra. Du hör precis det du vill höra, tyvärr. Ja, det är helt korrekt. Åh, oh. Oh, mitt syrebrist i hela huvudet. Alltså. Ditt syrebrist? Ja. Det Sverige, very bra. Tack så mycket, very much. Ingen problems. Vänta nu, ser jag rätt här? Ser jag precis det jag ser att jag ska se? Ja, det är, det är tre varv på den här figgen! Ja, men hur tänkte du nu? Ja, men jag tänkte inte. Oj. Sorry. Varför kommer det upp en mobil här mitt i racet? Jag vet inte. Nej, vem är det som är nära nu? Åh, nej! Nej, det är du, din gamla slusk! Det är nej, MF! Det är nu kommer... Ja, jag puttar dig på rumpen! Jajamän, ajula. Nu ska jag ta bara Geja här också. Åh. Du är så aggressiv idag. Jag är så agrolös. Aj, aj, aj! Vi ligger och fightar som första platsen. Jäklar. Nej, men gud vad han tutar idag. Och när jag säger han, då menar jag mig själv. Mm. Motherfucker! Ja, han heter det. MF. Okej. Okay. Nej, men ditt gamla, vem har lagt en stolpe i vägen? Det kan ha varit jag eller MF här. Ja, din gamla tratt. Jag missade flera sekunder på det där. Tratterian. Mm, berätta mer. Åh, oh, gud vad gott. Ah! Här kom MF. Det var någon som gjorde suicide. Det var någon som suicide. Förbannat, förbannat. Någon som kom hit. Förbannat! Vad gör du? Jag missade en checkpoint. Det tror jag ser dig. Käftigen. Nej, men så gör jag det igen! Hur fan kör du det där? Nej, käft. Jag har kört så... Jag har kört helt... Jag har kört helt, helt flawless har jag kört i ett och ett halvt varv. Rätt i betongfundamentet. Sen kommer MF och är otrevlig och rusher in i mig i sidan så att jag kommer skitlångt efter här. Vet du vem mer som är otrevlig? Nej. Nej, det är jag då. Ja, börja nu inte, Figgen. Nej då. Kolla, kolla snäll jag. Nej, det var inte ens snällt. Nej. Du försökte inte ens med det där. Jo, då, jag hade kunnat... Nej då, nej då. Nej, nu ser jag MF på minimappen här framför mig. Jajamän. Åh, vilken fin kurva jag tog där. Mm, du gillar kurvor. Det var så fint. Nu ska vi se så jag inte kör in i någonting här. Då blir jag ledsen. Jag har ett och ett halvt på mig. Ett och ett halvt varv på mig. Ta i fatt där. Och så den här jävla trafiken. Nu har jag tappat mot dig alltså. Jajamän, det är för att jag... Jag kör... Kör... Jag är så jävla nervös. Ja, vi kan konstatera att du kör i alla fall. Jajamän. Jag är inte kör, utan jag kör. Jajamän. Det är mycket trafik, men vi ligger så långt före er. Nej, det gör vi inte. Men det känns bra att säga så i alla fall. Kom med! Nu är detta lap 3 här. Jajamän. Oj. Ah! Hej då! Hej då! Tyckte du var roligt, va? Ja, det tyckte jag. Oj, oj. Nej! Fan om du ska få tredjeplatsen här, nu blir jag... Nej! Han stannade för dig! Så jag var tvungen att... Så jag körde rätt in i han! Det låter väldigt dumt tycker jag.
Det är ju förbannat dumt vad det var. Vad hände där? Nej, jag vet inte, men jag körde också igen i alla fall. Åh, hur kan du inte få träffa alla bilarna? Därför jag har skills. Nej, men vad fan? Jag tror att det är så här, när du har kört förbi så släpps trafiken på. Exakt. Det är inte så trevligt mot mig. Nu är den där jävla kanten där igen. Det är den kant. Åh! Det var här jag sabbade för mig själv förra race, eller förra rundan. Det vore väl själva slusken ifall du... Nej! Oh, så snyggt. Så snyggt! Åh! Jädra vad trafiken går kors och tvärs, du. Jajamän. Nu ser jag ju dig där! Jajamän, nu ser jag dig där. Loppet alldeles strax. Åh, fy fan vad nära du är nu. Åh, jag tutar ju så det friskar till er. Nu kom MF1! Nej! Jo, det gjorde han. Jag missade det där. Jag har inte kommit till mål än, så lugna ner dig lite. En sak taget. Jag är... Nej! Bye bye! Nej, det här är inte ens trevligt! Nej, det är Nej! Nej! Ja då, ja då! Nej! Nej! Nej, vad orättvist! Fy fan vad orättvist! Fy fan vad orättvist! Fy fan! Skulle du med kollektivtrafik? Gott folk, glöm inte lämna en kommentar. Nu pausar jag här så vi kan komma till nästa. Jag blir så... Jag ska gå hem. Jag ska gå in och... BRB! Käft! Jajamän, så var vi tillbaka igen i Ocean Playground. Åh, nej! Ja, du, det är helt korrekt. Är det här för race jag har valt? Är det du? Hej, hej. Sluta tuta! Jag tutar också. Jajamän. Okej, det var inte du. Uh-oh. Börja nu inte med... Åh, nej. Nej! Jag fick den där checkpointen för folk körde in i mig. Åh, herre min skapare. Herre min skapare. Vad fick jag börja med en konstig view för? Det jäkla med det här är att... Slipstream! Jag slipstreamar ut rätt ut i vattnet. Det jäkla med det här är, vet du. Ja. Det är ifall de som ligger rätta nu inte får någon motstånd. Jag och Kraft får bråka lite med varandra. Nej, ditt skapiga! Så nu menar du faktiskt inte det du sa där. Nej, jo, jag menar precis vad jag sa, men jag menar min bil. Min bil fick för sig att vara sämst. Nej, men vad, så gör jag samma sak igen, ditt skabb. Så snygg landning. Jag är så skön. Nej! Bro, jag menar inte att det var du som var skabb, utan jag menade faktiskt. Nej, men vad fan är det här? Jag blir ju påkörd hela tiden. Hela tiden. Om du får jag slipstream här. Flyger över er nu. Kom igen, säg att jag får checkpointen. Såg du det där? Nej. Fy fasiken. Jag mår så dåligt. Ja, jag puttar ut dig. Där fick du. Varför är jag så här? Jag tappar ju bara tid. Åh, det här vattnet. Jag tappar ju bara tid. Åh, vattnet. Vackert. Vattnet. Vad? Vadå vackert? Åh, vad vackert det är. Jajamän. Åh, perfekt landning, tack så mycket. Åh, jäklar, var någon som kommittade där. Åh, hopp. Åh, jadå. Nu ligger jag trea, om jag bara kan komma i fatt här. Nej då. Det jag visste. Nej, jag ligger fortfarande trea. Fy fan vad dålig jag är. Åh, jag trodde ju att han var tvåa, så jag skulle ta fart och skynda mig, och nu, jäklar, så hoppade jag snett bara för det. Nej! Oj, där kom det någon. Din förbannade också! Nej! Nu ligger jag ju femma helt plötsligt! Ja, det gör du, ja. Jag ligger nia, så var jävligt nöjd tycker jag ändå. Nej, men vad är det här? Varför är jag så jävla dum i huvudet? Vet inte jag, det kan vara genetiskt. Det är sjunde gången jag hoppar ut från hoppen på vänstra sidan. Gör inte...
jag blir så förbannad. Jag blir så jävla förbannad. Om man skulle kunna undvika att köra in i mig i slutet! Så nu håller jag till höger på det här hoppet så att jag inte hoppar utanför. Nu ska du få smaka på... gammal fisk. Jag får slipstream på den figgen! Nej. Hopp! Head up! Hej då! Nej, för mycket vatten! För mycket vatten! Nej, men vad så kommer det en våg? Så, va, hur vågar du? Nej, inte får mig skratta. Oh, så kommer det en våg. Nu då. Ja, det är helt sjukt. Nu kör jag på mitten och ändå kom jag långt ut på vänstra sidan. Vad är det här? Nu får jag hålla mig till höger där då. Mm. Och, hopp! Kommer ni just. Ja. Nu ser jag någon här. Kak. Kak? Han heter C-A-K. Åh, vad dåligt det gick idag. Fy fan, vad dåligt. Uh-oh. Ja, men du, ditt gamla lårdrobban! Nej! Nej, så blir jag omsnuskad på... Vi tar en liten paus här. Kom vi alldeles strax tillbaks. Omsnuskad. Jajamän, så var vi tillbaks. Det här är Drag Kings of... Det var ett himla tutande. Ja, det är tidigt. Alltså. Däremot så vet jag inte varför jag valde den här bilen. Jag vet inte vem du är. Verlier längst fram till vänster. Där är du. Booyah! Drag Kings of... Nej, men det är det gamla hos! Och så mediciner. Börjar ni med och jag blir ju åh, herregud, jag blir ju flam. Ah, nej, herregud, vad är det här? Jag blir ju ah, men dö. Ah, men för hell, vad är det här? De spelar ju fan pingpong med mig. Hur många är det som är med förresten i det här racet? Ja, många. Nej, men gamla hål. Åh, jäklar. Nej, men du. Det var inte du. Det går lättare sen när folk börjar komma ifrån varandra så man delar upp sig i små klungor. Check. Det här är ju helt... Ja, min bak är helt tryckt. Vad sa du? Den är helt tryckt så. Nice. Nej, men snälla någon! Käft med tutta. Vart ska vi? Vi ska in i ett hål. Jävlar! Här både jag och Craftbro. Åh, herregud. Nej! Och så svänger bilen precis rakt in i mig då. Och ska vi ett varv till här då? Nej, men du, ditt gamla avgasrör. Nej, va. Ja då! Oj, nej! Åh! Vad är det? Oh, på sjätte plats! Hur fan har de kunnat kört så framför, långt framme? Jag ser dig. Åh, vilka dåliga svängbromsar, jävlar! Vad heter det? Fruktansvärt. Där kommer jag förbi dig, Figgen. Ja, det är tydligt där, Bosse. Wow! Akta palmen. Tyst. Palmen. Slipstream. Nej, vi ser checkpointen. Vad snyggt. Åh, så jäkla snyggt. Hade jag inte slippat där så fan. Fan. Är det du driver med något med? Åh nej, här var en jeep. Nu låter det som att min bil går ner i... trasig här. Går ner i trasig? Åh nej, så kom jag ut här. När det är massa folk som kör här. Jajamän, du hörde det här först. Det liker du med mitt. Nu må vi ta och komma bättre. Nej! Oj, vad mycket folk det var här. Eller mycket bilar i alla fall. Nej! Ja. Vad gör du? Det var en bil som teleporterades fram rätt in i mig. Teleportera taliban, varsågod. Teleforteras? Riximix, varsågod. Hejdå. Telefriterade fram här. Jag ska tele... Nej, men du, Andreas! Don't even, Figgen. Ja, det är jag. Ja, fan, vad många varv jag har valt. Ja, det är tydligt. Var det jag som valde eller blev det, ja, blev det så? Ja, det var det. Gamle. Ja, då har jag faktiskt Rapunzel. Då har jag chans tillfällig akt att kunna kolla på det här, kolla. Jag touchade den med rumpan dumpan så att jag fick en uppstyrd sväng. Nej, men det var faktiskt en uppstyrd sväng. Nej, men det han tyckte jag var väldigt trevligt faktiskt. Nu går aj, så är det någon som har lagt lite skräp på backen här då. Aj, aj, aj! Kan inte folk göra bort sig så att jag kan komma i fatt dem? Det... Åh, jävlar! Hej, hej! Hej, hej! Nej, men fan!
förbannat vad de körde in i mig. Där fick Craft Pro smaka. Jajamän. Och så in här. Oh. Jajamän, nu är jag på G. Jag tror Craft Pro kommer hata mig efter de här rysen. Varför det? För att du kör på henne? Ja. Nej då, jag tycker hon är trevligt. Du brukar ju köra på folk, eller jag menar hon brukar köra på folk också. Är det då? Här kör du rätt in i filidutten! Ja, det är faktiskt ett namn på en som är med och spelar. Det låter lite konstigt. Du jädra fel. Jag ska köra rätt upp i filidutten. Jag ska köpa vingar för pengarna. Filidutter för pengarna. Oh, jävlar, filidutta för pengarna. Oh, här teleporteras det gott friskt fram och tillbaks. Jajamän. Ja. Det tycker jag om. Jag är lite koncentrerad här. Det var för att jag ligger helt plötsligt på tredje plats. Mm. Vem är det som ligger på första plats? Oj, men, gud vad jag... Jag ligger på sjunde. Vad jag... Nej, kom inte i fatt med här nu då. Hade ju varit så ofant. Ligger du på sjunde plats? Åttonde. Crockford körde om mig nu. Jajamän. Det gjorde hon rätt i faktiskt. Mm, men hon ska få... Nej! Fasen. Och shit, vad den där som ligger etta är långt före mig. Jag såg människan på minimappen. Hur i hela fridens namn kan den människan ligga så långt före mig? Det här är ju sista va... Förbannat! Förbannat! Den här bilen bara teleporterades rakt fram här. Det var någon som körde in i en bil och den bara teleporterades rakt fram för mig. Där fick jag ont i öronen. Det förstår jag. Alltså, rikt kakjävel. Kaka. Ja. Och nej, så gick jag ner på andra, tredje plats här nu bara för att den människan körde om mig här. Han går ner på alla fyra. Alltså, shit figgen. Ja, shit figgen, han vet inte någonting om. Alltså, spinn inte då! Kör! Ligger på tredje plats fortfarande. Nej, det gör jag fan med. Hur i hela fridens namn? Hur kan... Nej! Vad skojar du eller? Vad fan var det där? Vet inte jag. Frid på det. Så. Det där var lite otrevligt faktiskt. Jag hoppade på en stolpe. Nu gick den i mål, MF! Nu gick MF i mål. Mm. Alltså jag är på jakt efter Craft Pro, men det går så där. Jajamän. Och nu gick tvåan i mål. Jajajajajajaj. Nej! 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 Ja! Tre i alla fall. Jag hade kunnat komma tvåa. Men så failade jag i slutet där. Eller jag vet inte vad som hände riktigt där. Men jag kom tvåa i alla fall. Det får fan... Jag får vara nöjd med en andra plats. Nej! Palm! Det tycker du, ja. Jag får vara nöjd med en andra plats. Nu ska vi följa figgen lite. Eller tredje plats menar jag. Palmen, Whippy. Du är en palmen. Nej. Jo, det är du. Min tuta. Det var de som skrev så. Vart är du ens, Figgen? Jag är i mål nu. Ja, där gick du in i mål. Ja, det gjorde du faktiskt. Då blir det din på grabbarna grus och döttrarna dotrar där bak då. Ja, min armsvett rinner längs. Ja, jävligt fräscht. Låt oss inte höra mer. Det är sådär TMI-tag. Too much information. Ditt armsvett bara rinner längs låren. Så mycket armsvett har jag sett. Det bara forsar er. Ja, det låter faktiskt ganska otrevligt. Nej, där var det DNF på folket som var kvar. Vilka var det som var DNF? Jag såg faktiskt inte. Nej, ingen aning. Vi står i alla fall att det är att Crafts Pro orkar inte mer. Hon är förbannad. Mm. Och jäklar, till 11 000 kronor och 4 000 RP. Ja, dollar. Ja, whatever. Nu vann MF där. Det är otrevligt. Gott folk! Bitwins 180! Jag tycker det. Vi tar en liten snabb paus här och återkommer strax. Jajamän. Åh nej. Och där var vi tillbaks. Nu har vi icke-custom-bilar på. Och jag tror det är två varv. Och detta är Ocean Playground 3. Mm-hmm. Jajamän, så är det faktiskt. Oj, jag fick ingen boost i starten. Det fick du inte. Nej, det fick jag faktiskt inte. Jag fick faktiskt inte det. Aj! Men skabbe! Det var någon som puttade ut mig. Ronja! Vad gör du? Varför puttade du ut mig där? Kom igen då, kom igen då, kom igen, kom igen, kom igen. Putta på mig.
Även, nu fick jag i alla fall den checkpointen. Det var underbart. Ja, det var faktiskt underbart. Vad är det för hopp då? Vad är det för hopp? Finidutten flyttar på den. Här kommer jag! Med slipstream! Oh, hello! Nice! Åh oh, nej, vad mycket folk... Åh nej! Vad fint det blev. Ja, jajamän, det var någon som körde ut där. Jag vet inte, skulle vi upp här? Ja. Eller kunde man välja? Nej, Whippity! Ja, det tycker de om. Ja, ligger på tredje plats i alla fall. Det tycker jag är trevligt. Du är en söt liten mollusk. Mm, en liten flusk. En liten flusk. Fluster är alltså där bin landar ja, på. Ja då. Innan bikupa. Är det det? Ja, där. Jag har lärt mig. Men det låter väldigt otrevligt. Fan, visste du det? Nej, jag har kollat upp vad fluster betyder. Brorsan kallar folk för fluster. Det gör han, ja. Vad otrevlig han är. Ja. Och det låter ju så extremt. Jag kommer inte över! Ja, du är dålig du. Fy fan, jag kommer inte över! Jag låg etta och jag kommer inte över! Ja, du är dålig du. Nej, allvarligt talat, jag låg etta och jag kommer inte över! Berätta mer. Nu fick jag en liten putt där. Jag tror att man måste... Hej, hej. Jag tror att man måste glida över. Om man inte slipstreamar som ni gör! Hej då. Åh nej! Åh nej, staket. Åh, rumpan! Kunde man välja om man skulle åka över eller under? Man kunde välja. Uh-oh. Ja, ja! Flytta på dig! Ja då! Så där. Åh! Vem var det som kom i mål? Andreas kom i mål! Din busselasse! Jag kom i alla fall tvåa. Ja, det gjorde jag faktiskt. Fyra. Oh, det gjorde vi väldigt bra. Gott folk, glöm inte lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera, prenumerera, kolla in Fredriks kanal. Länk finns i beskrivningen. Så ses vi i nästa avsnitt av GTA med sovisar. Jajamän, så är det faktiskt. Myspis. Det blir, jag tror att nästa avsnitt blir ett myspis. Utan rage. Nej, det tror jag inte. Det tror jag faktiskt inte. Ha det gott! Hej då!